Hej! Nu är stunden äntligen kommen. Serie 4 om Jack. Gastar i Göteborg. Stunden är kommen för mig att prata om den här boken. Vänta, jag behöver dricka vatten. Men nu ska jag prata om den här boken som heter Gastar i Göteborg. Och det är som vanligt serie 4 del 1 om Jack. Och jag råkade få hicka innan jag började den här filmen. Så om ni hör att jag hickar, då betyder det att jag har fått hicka. Så är det ingen fara? Okej. Men det är så att Jack och hans mamma och pappa och Betty Jacks mamma och pappa bara var där. Och de pratade om en hemlighet. Och de sa det till Jack. Att de ska få en, han ska få en lilla syster. Och efter 6 månader senare. Efter 6 månader blev hon född. Och hon blev född då. Ja, hon blev född och de fick kolla på henne där. Och då såg de uppe på ventilationen att det var många ögon där. Och de blev helt förskräckta. Men sen kom det jättemånga vättar. Rurik och hans kusiner var där. Han visade ett löv som en lapp. Han skrev det. De skrev det. Men det stod så att det var Jack som skrev. Jag ska kolla vad det står. Här, jag ska läsa vad det står. Kära vättar, min syster föddes i natt. Kom och titta på henne. Välkommen till människofödelsehuset. Hälsningar från Jack Nilsson. PS, ni är hedersgäster. Och det så skrek Jack att det inte var han som skrev det där. Då sa Rurik att han vet, men det var Rurik som gjorde lappen. Vad heter det? Och så gick de hem där när de kollade på Jack sa jättemycket saker till Ebba att han var trollkunnig och sånt, att han ska hjälpa henne hela tiden, och han frågade hans mamma och pappa om han kunde vara barnvakt varje dag utom onsdagen när han har innebandyträning. Det var så att han gjorde så, men hon somnade. Sen när han vaknade mitt i natten och när han kollade på henne så hade hon en sexa på armen. Hon hade en sjua förut vid sjukhuset. Och han sa till mamma och pappa att hon har en sexa. Och så sa när alla vaknade direkt och de kollade. Rurik sa till Jack att han ska packa väskan för att de ska till Göteborg. De ska till Göteborg. Och där ska de göra något. Så de kommer till Göteborg. Till slut kommer de till Göteborg för att de behöver göra så att hon blir byta blöja på Ebba. Som heter, bebisen heter så, Ebba. Och då var det så att när de till slut kom de dit och de gick till en lekplats.
typ det är som en lekplats. Där var de och de gick till ett ställe där det var ett spökhotell typ för gastar. Och det, han sa att det var spöken är ju jättesnälla men det är inte gastar. När de gick till en dörr, de träffade ett spöke som kunde tala. Och de gick till en dörr, hon gick in där och de gick till en dörr och där var det en gast. De pratade jättemycket till henne. Till slut sa Betty att de har hittat ett tecken. Och då säger hon att de skulle säga det från början. Och hon säger att de kan prata men inte där. Så de går till ett ställe fotboll där det är fotbollsmatcher och hårdrockssaker och sånt. De gick till det stället och där uppe var en koja där hon hade byggt. Han eller hon, gasten, som hade byggt och där de gick in och hon pratade om. Och så var det en legend. Ska jag läsa legenden? Jag kan väl läsa legenden. Jag behöver först titta legenden. Här. Det står Möttets anteckningar. Blåkulla år 1609. Vi häxor har denna natt fått en uppenförbarelse. Vi vet nu hur man blir det mäktigaste av all häxmästare. Svårt är det inte. Man ska blotlägga tre trollade hårstrån i kors. Vem svarar? Jo, det ska vi berätta. Jo, denna rike kommer det att leva en trollkunnig pojke. När pojken är 10 år gammal kommer han att... Det stod inget mer. Det var rivsönder hela pappret. Och så gick de hem. Hon sa att det kommer hända fruktansvärda saker. Och så gick de hem. Och de skulle sova. När han vaknade mitt på natten igen. Och då när han kollade vart Ebba... Nej, det var morgon när han vaknade. Då såg han att Ebba var försvunnen. Det var någon annan där. Och han sa till dem att Ebba är försvunnen. Och så sa de... alla dem att de ska gå ut och leta. Att han behöver stanna kvar helt ensam. Sen... Vem ska stanna kvar? Jack i sängen. Då ringer det någon och det är hans pappa och han säger att han ska inte stanna vid hotellet. Att han ska gå skynda sig ut någonstans och sen puff, borta. Och han gick ut, han sprang så snabbt han kunde och han gick ut och han kollade upp mot månen och såg ett tecken. Han gick ut från hotellet och han hämtade sina saker innan. Han hämtade sina saker och det här är trollet. Och så gick han iväg och där såg han ett moln. Han kollade upp och där såg han Ebba ett tecken. Och han viskade upp att han ska hitta hans föräldrar och moster Betty, Rurik och Ebba. Och det var allt för den här boken. Och jag hoppades ni gillade den här boken. Den här boken var bra, rolig, lättläst och spännande för mig. Och min bästa karaktär var Jack som vanligt. Och den andra delen jag ska läsa är Dödskallar i domkyrkan. Sen kommer Vidunder på Arlanda. Sen den sista delen är Troll i järngruvan.
Det var alla delar av legenden om Jack. Och vi ses i nästa video. Hej då!